Välkommen till SM6Y och, och på den här Youtube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och du är varmt välkommen! Under det senaste året så har jag fått många frågor om mobilstationer och handapparater som är prisvärda men också robusta och som lämpar sig för vanlig amatörradio såväl som till prepping och krisbeskap. Här ser du VGC senaste nummerneller, nämligen mobilstationen VRN7600 och handapparaten VRN76. De delar samma grundläggande funktioner som APRS, Bluetooth-styrning, styrning via app, inbyggt KISS TNC, flygbandsmottagning, möjlighet att ta emot vanlig FM-radio som P1, P2 och P3 som förstås är bra att ha i händelse av en kris. Här har du också stöd för till exempelvis för WinLink, det vill säga att du kan skicka e-post över radiovågorna. Här kan också använda radion för satellitspåning. Riktigt, riktigt intressant. Och i den här filmen så kommer jag att fokusera på mobilstationen. Jag kommer visa hur den fungerar, både med och utan appen. Samt hur du kommer igång med både APRS och TNC-läget. Så häng med! November4 Echo X3, highway rich. Real nice to hear you. You are 5 by 7, 5 by 7 here at the popover. Ett stort tack till Pilip DX för lånet och de här två stycken mycket trevliga stationerna och du hittar länkar i beskrivningen till dessa förstås. Vi börjar med att titta på kartongen och innehållet som följer med när man köper en 7600 och bak på lådan så kan man läsa följande information att den har då GPS, BDS, kompass, app och OPRS. Och noise Reduction, riktigt, riktigt bra. KISS TNC, det vill säga Keep It Simple and Stupid. Terminal Node Controller. Här har vi Smart Beacon, det vill säga när man använder Opera's Automatic Packet Report System. Här har vi PTT Follow, det vill säga att PTT följer med när man byter VFO. Här har vi också Audo Relay, det vill säga crossbandfunktionen. och Rapid Scan. Ja, riktigt, riktigt trevliga funktioner. Vi tar och tittar i kartongen och ser vad som följer med när man köper den här fina mobilstationen. Jag följer med ett bra mobilfäste med många fästpunkter som man kan skruva fast på lämplig plats. Och, eh, sedan följer det också med skruvar och muttrar och mellanlägg för att fästa gittvis, det här mobilfästet på lämpligt ställe. Här har vi också säkringar. Det finns på d både säkring på plus och minuskabeln. Här har vi också ett fäste att sätta på själva mikrofonhuvudet och en mikrofon hållare som man kan sätta på i bilen eller i schacket på lämpligt sätt. Och det här är då med hjälp av klisterlapp. Vidare så följer det med en manual, en användarmanual för radion och jag tycker att den ger tillräckligt med information för att komma igång med radion och fysiskt finns att ladda ner på nätet också. Jag brukar själv sitta på datorn eller paddan när jag läser manualer men det finns ju alltså att tillgå på ett enkelt sätt. Det är bara att gå in på leverantörernas hemsidor så hittar du manualen där i pdf-format. Det finns också en instruktion för hur själva appen fungerar. Det är då en app både för Android och Mac, både när det gäller telefon och plattor. Och när jag använder den så det hjälpte det mig helt enkelt att koppla ihop både radion och appen tillsammans och verkar ju ge tillräckligt med information så att man kommer igång och även liksom hur man ska använda appen. Och och själva mikrofonhuvudet då för att programmera och göra inställningar och så vidare. Men finns också som sagt för att ladda ner som pdf. VRN7600 saknar en traditionell frontpanel med rattar och knappar som du ser. Istället styrs det mesta direkt via mikrofonen som fungerar som ett separat kontrollhuvud. På mikrofonen finns knappar för frekvensändring, kanalval, effektläge och minnesstyrning. Jag kan alltså byta kanal ändra frekvens, slå på eller av ton, välja repeater offset och spara nya kanaler helt utan app. Den inbyggda displayen på mikrofonen visar aktiv frekvens, signalstyrka, effekt och band. Det går även att ändra volym, square och FM radio direkt på mikrofonen. Så radion är fullt användbar även utan telefonen men appen gör konfigurationen något enklare. Appen heter HT för Android och BSHT för iPhone. När jag kopplar upp via blåtan får jag full kontroll över radion direkt i mobilen eller på plattan. Här kan jag ändra frekvens, P2 offset, ton, effekt och namn på kanaler. Allt i realtid. Jag kan spara kanaler i mappar, använda fjärr-PTT, uppdatera mjukvaran och låta ljudet gå via telefon eller bluetooth-headset. Efter att appen har blivit installerad så är det dags att para ihop radion med din telefon eller platta. Och det första steget blir att man går till menyn i radion via mikrofonhuvudet. Jag går in i menyn och bläddrar ner tills jag kommer till... Ska vi se här... Pairing, ja, och där klickar jag på OK. Och då börjar den para sig. Jag klickar på Peering your device. Och här står det walkie-talkie. Det är det de menar med att det är radion på paddan här. Och direkt så kommer VR en 7600 upp på plattan här. Och så tar det lite grann en stund för att connecta dem tillsammans förstås. Och man får småningom be om sammankoppling och så sammankopplar man precis som man kopplar ihop vanliga produkter till sin telefon eller padda. Och sedan laddas det in den informationen som finns i radion. Och här så frågar man då om man vill synkronera, synkronisera inställningarna och det vill vi. Så, riktigt, riktigt bra. Och sen går vi tillbaka här i menyn och allting ser bra ut här. Jag tycker att appen är enkel att och ganska självinstruerande. Här ser ni en rad som redan frans med från början med radion. Jag har lagt till våran lokala repeater i Kungsbacka under 45725 och också lagt till en kanalplats här för APRS som jag har döpt också till APRS. När man till exempel vill lägga till en repeater så klickar man på en ledig ruta eller så skriver man över eh, någon minnesplats. Trycker på edit channel. Jag kan eh, döpa den här. Jag tänker jag ska programmera in eh, Göteborgs eminenta tvåmetersrepeater. Jag döper den platsen till GSA Klicka på frekvens 145 650. Tycker på OK. Sedan går jag till more. Kan vi se och då kan jag också välja. Eh, ska vi se här, mig. TX. Och jag fyller jag då i eh, 050. Okej. OK. Sen kan vi då välja RX och TX eh, STCC eller D, DCS. Här går att fyller i 114,8 och jag tror det är på den andra också här. Så man kan ställa in vilken uteffekt man vill önska. Low, medium, high. Är det räcker gott och väl med medium. Bandvidden är automatisk. Man kan disabla 10x och muta och så vidare här. Och allow scan också om man vill lägga till det och det kan väl vara trevligt här. Jag trycker på save och då är den helt enkelt inprogrammerad i radion och syns här att välja på själva appen. Det går enkelt att byta kanalplats även via appen. Nu står den på Kungsbackarapeten. Jag byter det till Göteborg och här ser vi nu att det står plats 15 GSA jag kan helt enkelt bara trycka in PTTn här för att sända ut min ton och göra ett anrop väldigt smidigt. Och jag kan även ändra effekt i appen här till low, medium och high. Och jag kan också ställa in då om jag vill ha en kanal eller två kanaler och om jag ska skanna och så vidare. Så det finns mycket enkla eh, enkel åtkomst till många olika funktioner här via appen. Två mycket användbara funktioner i radion är att den har inbyggt APRS, Automatic Packet Report System och att den också har ett eget KISS-TNC. Kippet simple and stupid, Terminal Node Controller så att du kan sända och ta emot positioner direkt via RF och du kan använda då din padda eller telefonapp och där du ser både dig själv och andra stationer på kartan. Jag använder min signal, SSID, symbol och bikonintervall och sedan trycker jag start och radio börjar då automatiskt att sända positioner. Du kan även skicka korta textmeddelanden över operasnätet och kortfunktionerna fungerar offline vilket gör det användbart även om du inte har något mobilnät i området. För att konfigurera radion för OPR så är det väldigt enkelt att göra det via appen och man ska gå in på tre olika ställen för att få alla inställningar för OPR att fungera. Vi går till de tre prickarna och sen väljer vi device settings och här har vi någonting som heter Signaling settings. Här har vi en OPR ruta och här väljer vi Channel och det är den minneskanal som man då har lagt 144 800 på. Jag har lagt den på minneskanal 3. Sen har vi på det vill säga hur signalen ska gå vidare och absolut vanligaste inställning i APR-sammanhang är WIDE1T och WIDE2T. Det är lämpligt att ställa in här. Sedan kan du också välja meddelandetyp här om det ska vara in service eller något liknande som också går ut. Det finns det olika alternativ precis som vanligt i APR-sammanhang. Gå tillbaks två steg och så ska vi gå till global settings. Och här så går jag till, ska vi se här. Vad heter den? det heter ID-signaling. Och här har vi då en automatisk share location och här möjliggör jag då för att råden ska kunna sända ut i en GPS-position. Här har jag valt radio sharing och just nu i detta exempel så har jag valt två minuter. Och man kan också välja smart beaconing och då skickas signalen utifrån vissa kriterier. Det kan du läsa om mer i manualen. Jag skickar inte ut information om hur mycket volt jag har. Jag kan skriva in här ett meddelande. Ett förinställt. Om jag får ett meddelande så får då motstationen tillbaks ett automatiskt meddelande om mig här. Jag skriver tack här som ett exempel. Sedan går man och klickar i OPRS format och sedan operas settings. Här så börjar man först med att skriva in sitt användarnamn och man också anger ett SSID Länkar i beskrivningen nedan över vilka SSID som är lämpligast att välja i olika sammanhang och då det ska vara mobilt här så har jag då valt nummer 9. För att använda en iGate så behöver man också ett slags lösenord, det ser det här passwordet och det kan man få genom GET-password men det är på kinesiska och min kinesiska är lite ringrostig om man säger så. Men om man går till en sajt som jag länkar nedan beskriver en som heter OPRS Passcode Generator och där fyller man in då sin anropssignal. I mitt fall då sm 6 yc Jag använder inget SSID. Och klickar på generate passcode och då får jag en femställig passcode som jag helt enkelt då fyller i här och sen trycker jag på verify passcode och jag ser att det har sparats här så fungerar allting alldeles perfekt. Jag har ingen avsikt för att använda iGate-funktioner här idag men avser jag att göra det så klickar jag på server och så väljer jag Europa och Afrika. Där det är den servern vi ska använda här. Sen har vi Share location och här har vi då om jag då vill dela den vid iGate. vill jag inte göra. Sen har vi system source, location source. Och Det vill säga att om den ska ta det med systemet, det ser säga via GPSen tror jag. Eller om jag vill då använda riktiga GPS-koordinater här. Men det vill jag inte göra utan jag vill använda de förutbestämda här. Intervall sätter jag på två minuter här. Och Ikon, kan jag välja en ikon. Här har jag valt då en fordonsikon. sen power-voltage vill jag inte göra. sen operation frequency, det vill jag. För det är väldigt, väldigt trevligt att motstationerna ser på vilken frekvens jag då är. Och jag kan man se då att nu står det att det är på 144,800. och det är ju inte riktigt rätt. Och det är väl det att jag har TX på den just nu. Men sätter jag TX här på min lokala repeater i Kungsbacka Gå tillbaka till global settings och eh, OPRS settings. Eh, så jag är tillbaka i till den här rutan. Och då ser vi ju att det står då 145 725 här. Och jag har också valt att eh, skicka ett med meddelande med min spot. Jag skriver test VGC så den går automatiskt ut eh, när den då skickar en spot. ja Detta är allting du behöver göra för att komma igång med OPRS. Eh, för VGC. Riktigt, riktigt enkelt. och eh, Vi tar och går här till kartan och ser hur det ser ut när vi har skickat ut våran spot. Då ska vi se om våran spot har hamnat ut på APRS-nätet. Jag använder ju ingen ike något liknande här utan allting är ju direkt det då som kom, har kommit via radiovågorna, via RF'n. Och eh, ja, radion har tagit, ut, tagit upp en hel del stationer som syns på kartan här. Och nu jag zoomar in så ser jag här SM6YC-9 och när jag klickar på den så ser jag här nere det meddelande som kommer komma som svar här tror jag. Logolattitud och, och här kan jag också välja route och följa och så vidare här. Alla de här vanliga funktionerna som finns i operasammanhang. sammanhang Men det som är väldigt smidigt är att jag kan skicka meddelanden här och kommer det fram det stationen som jag har klickat på. Nu vill jag inte skicka meddelandet till mig själv men då kan man skicka ett meddelande här så går det iväg. Men vi tar och backar här. Vi går till map och så ska jag trycka på SM6UC-7 som är min handapparat och så trycker jag på messaging. Och så skriver jag test här. Och så trycker jag på Send. Och då kan du se här att på handapparaten så pepte till direkt här. Vi ser för vi får bra skärpa här med alla ljuslampor och allting som är här. Ja, lite svårt att få skärpa här. Men här står det SM6UC-9 och det kan jag helt enkelt trycka på och ta och läsa detta. Här står det SM6UC-7. Test står det här och att det är från streck 9. Riktigt, riktigt bra. Så det är väldigt enkelt att skicka meddelanden här. Så ja, jag tycker verkligen det är Och Det är ju väldigt smidigt när man har... Ja just det. och Här fick jag då tillbaka ett... Eller gick väg i ett meddelande då. Från sm 6 yc 9 Ett tack helt enkelt. Och Det ser jag nu också då i handapparaten är att jag har fått ett tack. Alltså ett bekräftelsemeddelande då. Att jag har fått det här. Att meddelandet har gått fram helt enkelt. Ja, Riktigt, riktigt spännande. Så väldigt, väldigt enkelt att skicka meddelanden via appen. Det är ju betydligt smidigare att använda en app att skicka OPS-meddelanden än att oftast göra det via sin radio. Oberoende vilken radio det är för det är allt lite knixigt även på de här fina Kenwood och Jesus-stationerna. De här funktionerna möjliggörs ju då att det finns då det här KISS TNC och är då via Bluetooth. Det är ju helt fantastiskt. Och vill du använda radiomail eller Winlink eller OPR storid så går detta givetvis att göra också. Då använder jag också de här, det här TNC. -t. Så att det går givetvis bra att ladda ner de här apparna och prova sig fram. Men man måste givetvis ha åtkomst till ett Winlink-nät för att det ska fungera. Ja, Nu ska jag sätta mig i bilen och bullra iväg så får vi se vad som händer sen. Men det är alltid trevligt att höra dig på radiolan, kom. Jag tycker att radiodjuret är något burkigt men det är väl inte så konstigt när det kommer ifrån det här lilla mikrofonhuvudet. Och jag tycker väl kanske att det alltid är lämpligt att ha en separat högtalare när man är ute i bilen. Det är ju alltid mycket brus och så vidare i bilen så att en extern högtalare är väl alltid att rekommendera. I nästa film ska vi titta på den handhållna versionen, VR 76 som i stort sett är en kopia av mobilstationen. Ja, den är verkligen robust och den är också helt vattentät, vilket är ju verkligen toppen. Den är lite portabelt och tänker använda sin station för till exempel prepping och kriskommunikation. Ja, tack för att du tittade. Glöm inte att gilla och följ och klicka i den här ringklockan så du inte missar filmen om handapparaten här och kommentera gärna om du använt några av de här och hur du uppfattar dem och vad du gillar med dem. Tack för att du tittade! Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. And November 4 Echo X-ray, how are Rich? Really nice to hear you. You are 5x7, 5x7 here at the Popover.